för ett tag. Och sen blev jag tonåring och tvivlade på mig själv och tyckte inte att mina berättelser dög. Men jag kunde inte sluta skriva, så jag fortsatte skriva och la allting i byrålådorna. Men jag talade inte längre om för någon att jag var med. Men alltså det var något helt otroligt. Och det som var fascinerande för mig också var när jag som åttaåring drömde om att bli författare. För om det är 9 personer som har skrivit samma sak och de 10 är avvikande, så förlitar jag mig på att de här 9 har rätt och inte den 10. Och sen skriver jag väver ihop riktig historisk fakta med fiction, i och med att mina huvudpersoner reser i tiden. Så att det som de gör kan jag fantisera ihop. Men de riktiga historiska personerna, där använder jag till och med deras riktiga ord i mina berättelser. Och det tror jag inte läsarna vet, men hittar jag då riktiga dokument där jag vet att de har sagt det här, då använder jag det i min berättelse.